Dun-dun-dun-dun-dun-dun-dun-dun. Självklart måste man ha hajmusik till såna här häftiga fiskar. Nu har de ju kommit hem i alla fall. Som ni ser. Och så har de ju börjat vänja sig lite mer. Så lite finare färger har de ju fått. Eller betydligt finare. De kommer bara färga ut mer och mer sen. Sen de blir äldre. Oj, är du spattig? Inte så bra filmkamera, men naturligtvis. Ja, då har vi fått en liten filmsnutt på dem i alla fall.